Ligg. Ligg død. Kom! Kom her! Kom! Kom. Sitt. Ligg død. Nei. Kom. Kom her. Kom her. Kom, gummen. Kom! Kom her! Er du trøtt i dag? Kom! Kom, Nicolina! Kom! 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 Kom, kom ut! Kom da! Kom, sitt! Kom da, Nicolina! Kom! Kom da, for ut! Kommer mamma? Nicolina. Kom hit. Kom hit. Kom. Hur smyger du? Sitt. Nej, kom här. Kom här. Kom. Kom. Duktig tjej. Duktig flicka. Din mammas duktiga flicka.